När du studerar på distans är det en väldigt bra idé att hålla kontakten med kurskamraterna. Det kommer ni allihopa ha stor glädje av. Och för den kontakten så kan ni egentligen välja precis vilket verktyg som helst. Ta det som ni trivs med och som ni redan känner till. Jag ska visa de verktyg som erbjuds via högskolan. Inne i lärplattformen är det så att läraren kan dela in er i grupper. Och om du har blivit indelad i en grupp så ser du det på kursens startsida genom att det under kursgrupper står vilken grupp du tillhör. Ibland kan det vara så att läraren lägger upp grupper som man själv får anmäla sig till. Och för att hitta den här anmälan till grupp så går du en annan väg. Då går du via personer, grupper. Och sen letar du efter en grupp där det står gå med. Och så klickar du där ifall du vill gå med i den gruppen. Inne i grupperna finns det olika verktyg som kan användas för samarbete. Det finns en anslagstavla. Det finns möjlighet att göra sidor där ni kan skriva gemensamma texter. Det finns diskussionsforum och det finns möjlighet att ladda upp filer som bara ni i er grupp kommer åt. Om du använder Canvas mobilapp kan det vara lite knepigt att hitta grupperna. Leta efter en liten penna så kan du välja vilken eller vilka grupper du vill se i mobilappen. Och det går bra att jobba i grupperna i mobilappen, men däremot det där med att anmäla sig till en grupp, det behöver man göra på en dator. En annan möjlighet är att ni kan ha egna möten via Zoom. Då rekommenderar jag att den av er som har bäst internetuppkoppling går till hkr-se.zoom.us. Och sen kan den personen klicka på host för att starta ett Zoom-möte och sen använda funktionerna i Zoom för att bjuda in övriga i gruppen. Lycka till med att hålla kontakten med kurskamraterna och lycka till med dina studier.